Vi kommer i det här klippet att kika på Tearshines Gloss Packs Maxi som innehåller de flesta Tearshine-produkterna, inte alla, men en hel del som man behöver för att kunna tvätta bilen. I det här paketet finns allt du behöver för att tvätta både interiör och exteriör, och vi kommer att gå igenom en gammal BMW som vi har här, och så kommer vi även att göra lite klipp från Teslan som jag har här. Alla produkterna i filmen är självklart länkade här nere, så du bara klickar där så kommer ni till respektive produkt. Dessutom så får ni hemskt gärna innan vi börjar ta och prenumerera och även följa på Instagram för de som inte gör det. I klippet så kommer jag visa hur jag använder de här produkterna. Vill ni veta mer om produkterna så går ni in på tearshine.com och så klickar ni, och där finns det även andra produkter. Där finns det även tydliga instruktioner hur man ska använda produkterna, och de har även länkar till YouTube-videos och så vidare där. Sen finns det även instruktioner på baksidan av respektive produkt, och då finns det även en QR-kod som man kan scanna, och då kommer man till en produktvideo som visar hur man gör. Dessutom har Tearshine såklart en egen YouTube-kanal, så ni kan gå in där och prenumerera där också om ni vill. Vi tar och börjar med Dissolve som är en kallavfettning. Den här löser då asfaltprickar, de här svarta prickarna som brukar sitta runt skärmar och bakom hjulen och sådär. Så den sprayar man upp till, inte över dörrhandtagen, för man vill inte att den rinner ner bakom listen där och ner i dörren och eventuellt löser upp rostskydd. Så den här använder man ner till på bilen. Den ska sprayas på en torr bil och då löser den upp alla de här prickarna som man har. Tycker man att det är tröttsamt att gå och spraya för hand med en flaska, så finns den här produkten även att köpa i större format. Och då kan man använda den i en tryckspruta som Tearshine har. Notera att det måste vara en tryckspruta som är godkänd för petroleumbaserade produkter, annars så ryker packningarna. Nästa produkt är Relieve som är en wheel cleaner, eller ja, flygrost. Vad heter det? Iron Fallout. Den löser upp och reagerar med metallpartiklar och ändrar då färg. Den går såklart att använda på hela bilen. Nu är den här bilen svart så ni skulle inte se någon skillnad. Men på en vit bil så kan man se att det sitter ofta metallpartiklar längs hela bilen. Men här ser ni som jag brukar använda den på fälgarna, och då ändrar den nu färg här. Om det visar sig att det sitter massa metallpartiklar och smuts kvar där. Den här produkten använder jag inte vid varje tvätt, men jag brukar använda lite då och då efter behov. När den här produkten har fått ligga på en stund och reagerat med metallpartiklarna så brukar det vara ganska lätt att få bort smutsen. Det är nästan bara att spola av så blir det nästan helt rent. En produkt som jag nästan alltid använder vid varje tvätt, det är en alkalisk avfettning, och Extract här är en sån. Jag brukar blanda den i en flaska med vatten och sen så spränger jag på, och den tar bort all organisk smuts som man har på en bil. Jag brukar lägga den här över nästan hela bilen, och som bästa resultat är när man lägger den som här med en tryckspruta eller sprayflaska. Det är det bästa medlet mot till exempel träsav och flugor och annan organisk smuts. Vill man så kan man självklart blanda den här i en foamlens också, och då får man ett rejält bra skum också. Som med alla produkter så är det bara att laborera sig fram till vilken blandning som passar bäst för att få bäst skum. För bästa rengöringseffekt så bör man låta Extract ligga och verka cirka 5-15 minuter beroende på temperatur, men man ska inte låta den torka in. Den är snäll mot aluminium och metaller, så man behöver inte vara så jätteorolig för sina aluminiumglister. Tearshines andra storsäljare är ju såklart Purify S. Det är ett shampoo som är riktigt, riktigt drygt som alla deras produkter. Man blandar 1-1000 på den här. Ish, typ. Det går även att lägga på med foamlens som ni ser här. Det blir lite slöseri med produkt, men ja, var en får väl applicera som man själv tycker passar bäst. Och Purify S är inte riktigt som vanliga bilschampon. Jag vet inte vad det är i, men när det får härda en stund efter man har tvättat och torkat så lämnar det en störd glans som ni kommer få se här alldeles strax. För att få en bil helt ren och få fram den här riktiga glansen så behöver man såklart torka av bilen, och då använder vi Tearshines största torkhandduk som är riktigt, riktigt bra för att ta bort vatten på bilen.
Och den här BMWn här, så den har inget lackskydd, men trots det så torkar den här handduken upp allt vatten utan problem. I tillägg till det så använder jag till exempel lite mindre drying towel, och då använder jag den på sån här psykdropp där det helt enkelt aldrig slutar att droppa vatten. Och här är då bilen tvättad med just Purify S, och ni ser ju glansen blir riktigt, riktigt bra när den har fått stå en stund. Till och med den här gamla BMWn som har stått ut ett helt år blir riktigt, riktigt glansig bara genom en vanlig biltvätt med Purify S. Är man inte nöjd med glansen så kan man såklart lägga på en försegling, och då har vi Refract som är en ceramic quick coat. Den går att applicera som en wet coat direkt när man har tvättat bilen, men bäst tycker jag att man lägger den på en torr bil. Det här är utan tvekan min favoritprodukt hos Tearshine, och den är så stört bra. Jättelite produkt behövs, och den är enkel att applicera, och den är liksom oljig i konsistensen så att den täcker jättebra, och sen så blir det en störd glans och riktigt, riktigt bra avrinning. Och ett stort plus är att det inte blir så flammigt som det kan bli med vissa såna här keramiska quick coats. Man kan självklart även använda den här keramiska quickcoaten till annat. Man kan använda den som en försegling till tyg, och då blandar man bara med lite vatten. Jag använder batterivatten, det går säkert med vanligt kranvatten. Med lite quickcoat i, och sen så får man skaka flaskan och så sprayar man ut det på mattorna. Det här ger ju då ett bra skydd mot smuts och sånt. Dessutom så kan man använda det på skinn, men eftersom stolar och sånt sitter man ganska mycket i, så är det mekaniskt nöter ju bort skyddet ganska snabbt, så det blir lite onödigt. Men det är en väldigt mångsidig produkt som lämnar bra glans på lacken och lämnar ett bra skydd på flera olika ytor. APC är ju såklart en produkt som man kan använda till nästan allting. Framförallt så använder man den ju till interiörtvätt av typ läder och paneler och så vidare. Men den passar även väldigt, väldigt bra till textiler som ni ser här. Och det är bara att man sprayar på, borstar och torkar av med mikrofiber, så kommer smutsen att försvinna enkelt. Och ni vet ju, när folk går in och ur bilarna så brukar de dra skorna efter sig, och då blir det alltid märken på instegslistorna. Så det är bara att spraya på, köra lite med en borste, eller kanske till och med räcker med bara mikrofiberduken, och sen så blir det rent. När man gör rent till exempel en dörrsida så brukar jag börja med att prova om det duger med en mikrofiberduk. Gör det inte det så brukar jag gå på nästa steg, och det är att köra APC med en borste. Då får man liksom lite djupare rengöring, och man kommer åt lite bättre. Skulle det mot all förmodan inte funka, då får man gå på med en sån här mirakelsvamp och APC, och då blir det i alla fall rent. Men här behöver man vara lite försiktig, för mirakelsvampen gör att det blir en ganska aggressiv rengöring. I övrigt så är APC perfekt och passar på de flesta materialen i bilen, så det är ju en sånt allrengöringsmedel som är riktigt bra. Dessutom så innehåller det en odörblockerare, vilket motverkar dålig lukt på till exempel textiler och andra material. Och för att visa hur bra den här är så tänkte jag att jag tejpar sätet i två delar, och sen så tvättar jag enkelt med en borste och APC. Det är bara det att min kamera ramlade ner utan att jag såg det, så ni får väl njuta av resultatet bara. Tearshine har såklart också en fönsterputs, så den heter Vision. Det finns även en Vision Plus, den innehåller lite mer avrinning så att det ger en skyddande hinna efter sig när man är klar.
Och vischen är då inte en vanlig fönsterputs, utan den är väldigt, väldigt dryg som alla produkter igen. Och sen så den är, smetar ut sig på ett sätt som jag har svårt att förklara. Den ger en oljefinish, vilket kanske inte verkar så bra på glasputs. Men när man sen torkar av den så blir den helt transparent och lämnar inga ränder, om man säger. Jag brukar spraya i mikrofiberduken, men är det riktigt, riktigt skitigt så sprayar jag direkt på glaset. Den här är såklart tänkt att använda på fordon eftersom Tirchen är bilvårdsleverantörer. Men i vissa fall så kanske man till exempel, ja, jag tappar GoPro'n och då funkar det här alldeles utmärkt att torka av den också. Nästa produkt är Refined och det är en ja, ska man säga, gummi- och plast-enhancer, jag vet inte vad jag ska kalla det. Den här är oljebaserad och läggs då på däcksidor och plast som har blivit matt och grå. Och ett tips då, om man ska applicera på däcksidor för att få det att hålla riktigt länge, så kan man med fördel tvätta med APC först. För då får man rent däcksidan ordentligt och då bondar den här Refined mycket, mycket bättre. Och den här håller faktiskt riktigt bra och det här är en sån produkt som gäller oavsett märke. Ju längre den får ligga på, desto längre håller den. Men självklart så funkar den väldigt bra bara den får torka i cirka 10 minuter. Appliceras då med en mjuk svamp och sen så när man är klar så torkar man av överflödet med en mikrofiberduk för att få ett jämnt och fint resultat. Apex Plus är också en sån här gloss booster som, eller ja, quick detail, som har blivit en av mina favoriter hos Tearshine. Den här använder man ovanpå ett normalt lackskydd för att få ännu mer glans och det gör den verkligen. Den ger en riktigt sån djup 3D-känsla av lacken och lacken blir stört fin. Den allra bästa med den här produkten är att man kan använda den och torka bort fingeravtryck när man till exempel har tvättat bilen och inte vill tvätta om hela bilen. Eller om man är på en bilträff och enkelt vill ta bort lite damm eller så på lacken. Det är en quick detail som är riktigt, riktigt bra och det är en av mina favoritprodukter i Tearshines utbud. Sammanfattat så kan man ju säga att Tearshines produkter gör ett väldigt bra resultat på bilen. Det får en bra glans, bra avrinning och bilen ser väldigt, väldigt fin ut. Dessutom så är de här produkterna som är gjorda i Sverige och är så miljövänliga som de kan vara helt enkelt. De är helt VOC-fria och fria från sådana farliga kemikalier. Produkterna är enkla att använda och det är tydliga instruktioner och det är inte låsta instruktioner om man säger, utan man tillåts att laborera lite med produkterna, vilket jag tycker är bra. Sen blir resultatet väldigt, väldigt bra som ni ser här. Jag hoppas att den här recensionen har varit till nytta för er och vill ni så får ni jättegärna prenumerera på kanalen och alla produkter är som sagt länkade här nere. Tills nästa video får ni ha det gott.